Tjena Mats! Vänta länge. Härligt med vattnet så nära. Mm. Vi hade aldrig någon sommarhus när vi var små, Tobias och jag. Inte för att alla har det, men... jag ville ge mina barn någonstans som de kunde känna var deras eget. Ge dem lite rötter. Men nu så knullar min fru med en annan snubbe häromdagen, så nu vet jag inte riktigt hur det blir. Hon säger att hon gjorde det för att ge oss en chans. Jag som tyckte vi precis var på väg att hitta tillbaka till varandra. Men det var tydligen fel. Och så säger hon att hon gör en sån sak för att ge oss en jävla chans. Vilken jävla bullshit. Vadå? Att jag åker in. Ja, självklart. Det skulle jag också göra. Johanna är en fin tjej. Var rädd om henne. När man känner hjärtat slå sig där i din ålder, då vet man att livet är på väg att börja. Känner man hjärtat slå sig där i min ålder, då tror man att man ska dö. Du är inte allergisk, eller hur? Men var de kommer då, din morsa? Där på kursgården. Var det någon, ja, någon antidepressivt eller? Hjälper det då? Ja, jag mår i alla fall mycket bättre nu än vad jag gjorde då.